Du stängde den av musik. Lite här. Så här ser det ut när vi åker inlines i San Francisco. Det är en jättefin dag. Första dagen som det är soligt. Klart då. Ja. Avslutar vi inlines med mat här. Det vanliga. De här var nummer ett på listan över de bästa hamburgare i San Francisco. Jag tog fel. Här ser du. Nu är du inte snäll. Ja, det är det. Grocery mat. Här åker vi. Mitt på vägen. Aha, nej, jag tog fel. Videon blev fel. Nej, vi.